välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag så tänkte jag visa er när jag packar min väska till Stockholm. För imorgon ska vi åka till Stockholm och träffa min födelsedag. Jag började redan börja packa lite. För att jag gjorde det här liksom andra gången jag försökte spela in den här videon. Så, yes. Så, om ni vill se min packning till, jag bara lägger i tre på strumpor för att vi ska vara där. Det är alltid skönt att ha något på natten också. Här har jag packat i två påsar, en påse med mitt smink och en med mitt smink. Och jag har en resväska. Den ser ut så här. Typ fin. Jag ska sätta i min födelsedag. Det här är faktiskt en klar, så nu ska vi packa mina kläder. Första plagget jag tänkte packa är de här byxorna från Gina Tricot. Jag vet inte hur vi talar. Ja, det där i alla fall. Och jag har dem i storlek XS. Jag kan inte prata. XS. Extra små. Om jag minns rätt. För det är inte min vanliga storlek. Men det var de byxorna som fanns. Sen ska vi packa ett vanligt grått linne från typ så här H&M. Det får vara lite ut och in. Sen de här ursnygga shortsen från Myrorna. Jag ska ge en här för byxor. Jag behöver bara två byxor. Ett till linne. Det är aldrig bra att ha. Ett linne känner jag. Eller liksom så här, extra linnen. Här ska jag ha min labbar och sånt. Men jag går hämta lite mer. Vi ska packa min bikini också. Den ser ut så här. Det är liksom då som är ananaser. Den ska packas här. Jag ska bara försöka, jag vet inte hur man viker hon där. Det får du det där. Och jag kanske kommer göra några videos i Stockholm. Men en sån sak kanske jag kommer vlogga på Rysa. Så två på shorts, två på linnen. Jag får gå och hämta lite fler kläder. Så hörni, här ligger den. Jag hittar den här. Jag vet inte vad det är för mycket, men den här kommer från. Men jag tror att den är ganska svår att få tag i, för jag fick den förra året. Som någon bryr sig. Den här tröjan har den här där. Sen den här korta skjortan från H&M. Den är verkligen superfin. Sen så har jag den här klänningen. Från mycket. Det är liksom en kortärmad klänning med en volang här fram. Den här har en egen hand. Och sen den här palmklänningen. För jag vet liksom inte vilket väder Stockholm har att bjuda på. Jag har inte varit där på sen 2018. Och sen den här tröjan.
från något märke. Kläderna är färdigpackade. Jag har larmväxlar. Yes. Kläderna är färdigpackade. Och ja, jag ska hämta lite andra saker. Oj, förlåt. Någon av de här är när du knappar. Är det den här? Yes. Här är min ritmapp. Med alla mina teckningar. För det kanske blir att jag målar i Stockholm. Jag vet inte. Sen ska jag ha med någon bok som man kan läsa. Och en bok jag faktiskt håller på att läsa är den här. Och sen så vill jag såklart ha med denna bok. Så det här får flums i väskan. En penna. Nej. Det här är så. Och sen så vill jag ha. Nu går vi till snittbordet. Så vill jag ha. De här armbanden. Som är verkligen super fina. Och de går åka ner i detta fack. Så ni ser så här ser armarna ut. Så kan jag lägga skyddade. För vi ska inte åka typ så här 2 timmar. Hur gör man detta då? Något sådant. Ja. Då lägger jag så skyddade där med. Så. Kortaska som jag köpte i Turkiet. Jag är så här är min väska. Färdigpackat för Stockholm.
hur långt det är, jag blir jätterädd. Tack för att du kollade, glöm inte att prenumerera, slå på notisklockan så får du notiser när jag lägger upp en ny video. Gilla, kommentera. Och jag tänkte börja med dagens fråga i nästa video. Och kommentera en massa frågor som jag kan ha. Så, hejdå!